Ja, det går bra. Hej, gött. Är det dit vi ska? Finns inte ens dit vi ska. Okej. Ja, vi kan ju börja med att säga god morgon. Morgon, morgon. Klockan är 7:15 på kvällen. Jag har inte filmat någonting idag. För jag har inte gjort någonting. Jag har suttit på en strand hela dagen. Och vilat mitt knä. Johan? Jag har sprungit på näst högst på toppen. Eller vad var det? 950 meter. 931. Gurra cyklade. 8 mil ungefär. Känner mig fräsch. Jag satt och läste bok. Jo, jag suppade till en ö och kissade på den. Så den är min. Ge fan i den. Huh! Nu har vi startat dagens projekt i alla fall. Vi ska upp dit. Ja, vi ska ännu längre. Och lite längre. Och vi ska upp på högsta toppen i alla fall. Vi får se om vi kommer dit idag. Vad tror du? Ja då, för fan. Det går. Ja. Och sen ska vi bo där uppe någonstans. Där det är myggfritt. Jag tror doktor Johan kan få titta över min härliga dag också. Åh, jag fick en sten i skon. Nej, för fan. Äntligen lite fläkt. Jävla branta på upp för det. Är det dit vi ska? Ja. Dit trodde vi skulle från början, jag och Johan. Nu frågar jag, ska vi dit borta? Men vi ska ytterligare lite längre bort. Yes. Jag är lite skad jag på ena tån. Lejernas hälen. Det är lite sand. Det är mycket möjligt. Jag hade knutit skon dåligt. 1,05 har vi gått. 390 höjdmeter står det. Stugan som markerar ungefär halvvägs till målet. Gurra sa, ja men då har vi kommit ganska långt i alla fall. Och det var ju jävligt skönt att höra det. Så att det inte var tvärtom. Oj, är vi bara här. Dryga 500 höjdmeter har vi plockat. Distans vet jag faktiskt inte hur långt vi har gått. Jag vet faktiskt inte hur långt vi ska gå heller. Jag tror det ska ta typ 3-5 timmar eller vad fan det stod. Så vi håller på. Ganska frustrerande. Jag har tagit 500 höjdmeter. Och ska man börja gå ner igen. Sen ska vi upp igen. Sen ska vi upp igen. Men, vad gör man inte för skönheten? Och tunnare lår. Det är bara 500 höjdmeter kvar, drygt. Nu ska vi ner lite till först. Jag börjar känna att jag är i en liten svacka. Med socker i kroppen. Men det var just det, jag har ju ingen socker med. Alltså jag fattar inte, ni skulle ju köpa godis. Jag köpte en lite god påse. Ja, jag har ju Twix i bilen, jag brukar alltid ha typ 2-3 stycken här. Men de snaskade i mig sist. Allihopa. Ja, blir det dödskris så får vi ta det. Var den där stugan var vi? Det är samma hög som den du väger för. Nej, fy fan. Ja, varför har de inte byggt en bro på då? Tunnlar, det gräver de. Är det den där vi ska på? Ja. Fy fan. Vänster om den ska vi upp. Där är fan stup som man dör. Nej, fy fan.
Jag går och vinglar på stigen här nu. Är det något skråparti här i det gröna som är så här, ja, det är fan smalt och halt och det är något litet typ så här gap man kliver över liksom så. Men du ska bo då? Här. Jag vet inte riktigt faktiskt. Klockan är 12 minuter över 11. Fan, helt jävla slut. Och så har vi fått reda på att vi ska gå på det där. Och sen över kilen där. Och sen bara rätt upp. Jag är fan lite orolig. Jag går och vinglar nu. Ah, trött för att det är kväll. Man har hållit igång hela dagen. Och nu har jag tappat bort mina kamrater. Där är de. Vad gör man inte för att ta sig till topp? Nu kör vi! Som låter. Börjar höra synar. Det är fan helt jävla slut. En passage där nere. Det är så jävla brant. Fick klättra med rep. Precis på en jävla kil. Och så 200 meter ner på varje sida. Jag vågar fan inte filma. Jag måste hålla i. Bara en hand. Och det går inte. Jag är så jävla trött. Jag vinglar på stigen. Nå. Kolla här. Jag brukar inte vara skraj för sånt här. Men nu när man mår så här. Det är fan inte kul. Åh. Jag tradade den här. Från Gurra. Eller ja, han tradade mig. Jag skulle få den här. Om han fick älga på. Som han ville upp för. Självklart så jag. Den jäveln är där uppe nu. Men det är inte jättelångt kvar till toppen. Det var 200 höjdmeter. Och 200 meter. Framåt också. 45 grader. Nu börjar jag stiga ner igen. Så. Jag tror faktiskt att nästa gång vi ses är precis innan toppen. För jag vill fan inte gå upp för med en hand. Jag tror inte man ser hur jävla brant det är. Men Johan är där uppe. Ja. Vi ses där uppe. Hade jag orkat så hade jag sett. Ja, det syns. Det är underbart. Ja, fantastiskt och gött. En sista lucky. Sen går vi ner. Jag tänkte med dig. Första dagens första öl. Har du filmat det? Nej, jag har druckit dagens första halva öl. Jag hällde ut hälften för jag vill inte bli snurrig när vi ska ner här. Hej då solen.
där nere tälten. Dit ska vi. Nu stoppar jag ner i väskan igen. För jag vill använda alla händer jag har till att klättra ner här. Först ner här, hej. Jag ska ta en öl och sen sluta svettas. 6 timmar 40 minuter. Det var väl ingen. Nej. Jag vill ha mer. Ja, jag tänker sova först i alla fall. Klockan är 03:43. Och Tobbe kan se fram emot 6 timmar som din sked. 1400 höjdmeter. 1400 höjdmeter. Så 400 höjdmeter i onödan egentligen. Ja. Nu går vi och lägger oss. Och sen ses vi. Men mer får ni inte se. Här kan sluta hur fan som helst. Johan ligger på mage i den här imorgon bitti. Men det får ni se då. Ses till frukost. Hej. Hej. Vad gör du? Han är fan typ 70 år, eller vad var han? Ja. Han är på väg upp till toppen. Själv. Själv. Det hade inte jag gjort. Nej. Och nu känner man sig ganska dålig. För att man väggade så jävligt igår. Sen kommer den där. Ja, vad säger man? Stålgubben. Bara surar sig. Ännu mer coolt om det hade varit en käpp istället för en stav. Nu är väskan på igen. Tältet i. 10 kilo tyngre. Än det var sist jag bar den. Nu ska vi ner till havsnivå. Nu har man faktiskt lite piggare ben. Än vad man hade igår. I det här laget så. Idag kommer det gå galant. Känns benen? De känns. Lite grann. Mm-hmm. Jag vet inte om benen kommer svara varje gång jag sätter ner dem. Mm. Eller om de bara kommer vika sig. Vad är det värsta? Ditt sällskap. Vad är det värsta? Vart är det värst? Låren. Det är fruktansvärt. Mm. Vet inte vad som händer riktigt där. Helt plötsligt är jag piggast i gruppen. Tar täten med älgkliv. Kliver ifrån. Kan bero på kokainet jag drog där uppe. Men nu vet man att det är ingen långvarig effekt i kokain. Och nu börjar vi se målet. Inte långa biten kvar.
de andra har kroknat av helt dem. Men ja, jag älgar på i min ensamhet fram i toppen. Egentligen har jag ju bara mörkat allting, att jag ont i knät och trött och så vidare. Bara för att knäcka dem totalt på slutet. Nerför och uppför sista branten. Bussjäveln. Enkel seger. Enkel seger. Mörkade hela dagen igår. Halva idag. Jag hade så dåligt samvete när jag hade sprungit på toppen så att jag sprang ner och hämtade honom och hans väska i natt. Men det var då det. Det var då det. Här är tacken. I sport, alltid låtet. Jag är bäst. Det är bara det slutsatsen vi kan dra. Säg nu. Att jag är bäst. Jag drömde ju glatt och sen korta. Japp. Vi gjorde en nocturn. Ja. I'm feeling alive. Take me back to the jungle. Jag tänker att det där är, eller det här är det sista vi gör i våran vlogg nu. Ja, jag ska visa ett coolt trick först. Ja, får se då. Jag kan göra de här, det blir coolt. Så, nu är han klar. Inlines pojken. Spontan köp. Väldigt spontan. 200. Ja. Stadium, Östersund. Mm. Inte sponsrat dock. Nej. Nej. Ska vi göra någon sammanfattning eller någonting? Ska vi säga någonting? Nej. Nej. Jag vet inte. Vi har varit på Lofoten i alla fall, det har ni sett. Och sen, det har sina fina ställen, det har det. Men man får leta. Ja, tack för att ni har kollat. Och vi ses nästa gång. När vi gör något kul. Ha det! Ja, just det. Glöm inte gilla och subscriba till PewDiePie. Nej, gilla och subscriba om ni känner för det. Det är helt och hållet ert val om ni vill göra det. Men jag blir jätteglad om ni gör det. Så, nu får ni ha det bra.